Jag blir orolig, förbannad och riktigt upprörd när man ser och hör hur barn får knäckebröd och vatten till frukost. Hur äldre faktiskt inte får den omsorg och den vård som man har rätt till på äldreboenden. Och hur det emellanåt inte finns tillräckligt många lärare i våra skolor. Helt enkelt blir jag arg när vinstjakten, vinstintresset sätts framför kvaliteten i välfärden. Och jag tror att du också blir arg på det. Jag tror att du blir arg och vill ändra på det. Vi är beredda, vi socialdemokrater är beredda att sätta nya regelverk i sjön och se till att det blir en bra välfärd i Sverige. Ungarna har rätt till det, de äldre har rätt till det och vi har alla rätt till en bra välfärd. För att det ska bli möjligt måste vi vinna valet till hösten. Så jag hoppas att du går med i vår kampanj som heter Du eller aldrig. Ja, den heter just Du eller aldrig. För det är på oss alla tillsammans, dig och mig, det beror om Stefan Löfven kommer att bli statsminister. Så gå in på vår hemsida, gå med Du eller aldrig och visa att du också är arg och upprörd på de som sätter vinsten framför kvaliteten i välfärden.